aldrig varit så rädd i hela mitt liv och jag vet fan vad jag ska säga. Det man läser det här är att livet är kort och man kan inte ta någonting för givet utan man måste försöka leva så mycket man kan hela tiden även när det gör ont så här. Det är fruktansvärt. Först flyger de till Luleå så väntar de där ett dygn och sen vidare till Köpenhamn.